Temat den här veckan heter manligt och då passar det ju väldigt bra med två män här som dessutom poddar ihop och inte tillhör samma generation, vilket är själva poängen. Den heter den här podden En blandning av sött och salt. Och Lasse Berghagen som sitter kvar här och Olof Rolander som är författare och föreläsare. Och dessutom släkt kan man väl säga på något sätt. Ja, ja. Väldigt nära. Ja. Svärson ja. Kanske inte heter, men om man är sambos, men typ. Typ, ja. Och Maria, din dotter och din sambo är ju... Är hon upphovskvinna till det här också, eller är det hennes idé? Eller? Ja, det var ju Marias idé från början. Mm. Det var ju så det kom till. Alltså, hon såg någon form av hur vi fann varandra och vilka samtal vi hade. Och hur oberättat det var någonstans. Mm. Och att det där med två generationer som möts, någonting i det så... var hon skarp nog att säga att det där borde ni göra tillsammans. Mm. Så hon började med att fråga mig och jag sa ju ja direkt. Men du visste ju inte ens vad en podd var. Nej, jag visste men inte. Men prata kan du. Prata kan jag. Ja, och det är ungefär vad det handlar om. Ja, det är det. Ja, faktiskt, det andra sköter Maria väldigt mycket vad jag förstår. Det är hon som får ihop det också. Ja, visst. Men det är ni som pratar. Vad är det som är speciellt som hon lyssnade till och som ni fortsätter? Vad är det ni har hittat över generationen? Ja, jag vet inte vad du tycker Lasse, men jag gillar ju den här idén med att jag kan då kanske liksom lägga upp lite grann för Lasse och få honom att ta fram historier som jag tycker är dels intressanta, rent isolerade och roliga och liksom spännande och sådär. Va? Men också säger någonting om landet Sverige och tiden vi lever i. Så jag såg så många element i det där så att jag försöker liksom att lyfta fram det där. Och sen kan jag komma då utifrån att jag jobbar med mentala saker då och försöker vara en inspiratör, att jag kan komma med inspel i det och hitta mina egna associationer. Mm. Men sen är det mycket musik också. Mm. Ja, det är en väldig blandning och det är ju så att om du tar Carl Gustav Lindstedt som jag jobbar väldigt mycket med, Spanska flugan då, och drog han en historia, då kom jag alltid på en annan. Mm. Och det är samma här, att Olof pratar om någonting och så kommer vi in på något och det ger det en annan sak. Det är mycket skratt, det är mycket... Han får ju med roliga historier, roliga minnen. Kan du berätta någon historia lite kort som Olof fick ur dig då? Cornelis. Ja, den är så lång så det går inte att berätta om. Ja, det finns en väldigt rolig historia om Cornelis. Och... Nej, men en som vi drar, det var, jag hade varit nere i Meva, eller var nere i Östergötland hos Leonard Ek och Kicki. Och så åkte vi bil runt och... Då får du säga vilka de här är som man får hänga med här. Leonard har varit tv-producent och Kicki också faktiskt. Mm. Och hur som helst åkte vi runt och då kom vi till en liten by där det stod... fanns en skylt, den här vägskylt där det stod Berghagen. Och jag tycker jag har jobbat så länge i den här branschen så jag borde ha hört någon säga... Vet du att det finns en by som heter Berghagen? Mm. Men det har jag aldrig hört. Och så jag klev ur då och vi tog bilder, jag stod där vid skylten och... Så får vi vidare och kom in i byn och då var det en tanta som höll på i potatislandet där. Och så jag klev ur bilen och gick upp bakom henne. Så knackade jag henne på ryggen så här. Och så vände hon sig om och skrek hon. Jag blev jätterädd. Så ropade hon in mot huset. Skynda dig ut nu, skynda dig ut. Han är här nu. Och då hörde man inne från huset. Vem då? Då svarade hon, skylten! Men var det en slump eller hade de satt upp den själv? Nej, det var en slump. Ja, vad roligt. Och hur reflekterar du kring det då? Ja, men då försöker jag ju komma med någon form av tankar kring det där med möten som uppstår i stunden. Mm. Och att är man bara uppmärksam på vad som faktiskt kan hända så kan också uppstå andra saker. Så det där är väl ett typexempel på det som händer. Men vi har ju temat manligt. Finns det några skillnader? Har det hänt någonting över generationsgränserna? Ja, alltså det får man väl säga. Det går åt rätt håll. Det finns väl inte någon normal människa som inte är för jämställdhet och allt vad det innebär. Sen personligen då så har ju som min mamma betytt väldigt mycket för mig till exempel, alltid trott på mig och liksom, så kvinnor har alltid varit väldigt viktiga för mig och som förebilder, som din dotter Maria också då, liksom. Men sen är det lite skillnad tycker jag ändå, om jag pratar för mig själv om det är manligt och kvinnligt. Om jag tar musiken till exempel så passar den manliga rösten mig bättre. Jag lyssnar mer på
på män än vad jag gör på kvinnor. Och det är liksom bara, som artister? Ja, det har bara blivit liksom så. Men, någon slags identifikation utan att... Ja, det kanske blir det. Jag blev ju faderslös då för ett par år sedan. Det är ju ingen, det är många som har blivit det. Men då kom ju du in där liksom och blev den manliga rösten. Jag kan höra med liksom min egen far när du liksom, sluta härja och gå inte och dräll. Det är den gamla generationen. För det som är bra i ert, om man nu ska säga koncept eller er på, det är ju att ni är olika generationer. Det är, ja, det, själva grejen. Det är en bra grej. För att idag så saknas ju ibland det samtalet, tycker jag. Nej, men jag tycker det är en del i den här podden som är väldigt spännande. Det är att det är två generationer som möts. Och jag kan berätta saker från mina år i branschen. Då, och det är 53 år som Olof inte har en aning om. Och börjar garva eller kan fråga vidare om det här. Då. Så att det är ett väldigt brett program. Du hade ju... turen, eller också var du medverkare till dig själv, att du hade manliga vänner som du verkligen kunde prata med? Ja, det om ganska svåra saker. Ja, just det där att man som kille inte tar upp de problemen om man är dålig på att pinka eller vad det kan vara som man har som kille då. Men då hade jag Magnus Härenstam som jag saknar oerhört mycket, och Leonard och Jörgen Tillander i Göteborg, och vi har liksom, vi har den dörren öppen för att fråga varandra. Hur känner du? Har du det här problemet? Eller vad gör man åt det här? Och det kan jag definitivt inte prata, och ska inte prata med kvinnor om de problemen. Så att jag tror det här med vänskapen mellan killar, det är underbar. Jag är så fruktansvärt glad att jag har träffat dig. För du är, på något sätt känner jag att det finns ingen åldersskillnad mellan oss. Förlåt mig, men... Känner du så, Olof? Ja, ja, men alltså, verkligen... Man kommer förbi det på något sätt efter ett tag. Ja, men du förstår vilken ynnest att få ha Lasse i mitt liv och kunna prata om såna här saker. Precis som du sa, över generationsgränserna. Det är inte så himla vanligt ändå, utan normalt sett så finns det ett brus där. Man hittar inte varandra kanske kommunikativt. Men det gjorde ju vi direkt. Ja, men det är inte så konstigt. Lasse beskrev, du kanske satt ute och hörde det. Du deltar nu, eller du är en i gänget, självklart här, med artister som är, vadå, 50 år yngre, eller vad sa du? Men där, förr satt man och spelade poker och snackade, och nu är alla går in i sina telefoner och iPads och sådär. Det är mycket så att det är sådana stuprör nästan. Ja, och det har blivit det. Ja. Och proppar i öronen. Ja. Tycker du att du har samtal ändå med dina manliga jämnåriga vänner? Vi får nog liksom nästan bestämma innan att nu lägger vi ner de här. Va, och så kan man ta det när man går till toaletten eller någonting sånt. Va? För det blinkar ju hela tiden. Jag tycker det är på gott och ont i och för sig. Det är ett lätt sätt att hålla kontakt med människor också. Men att vad blir det för typ av vänskap? Ja. Jo, men man kan ha både och. Man kan ju bestämma liksom att nu ska vi ses där, men sen kan man ju ha den här mellankontakten som man kanske inte hade tidigare. Så att jag tycker inte att det bara är liksom bedrövligt med det här med sociala medier och allt det här. Jag tycker också det är positivt, men det finns gränser. Och men jag har börjat fundera så mycket på det här. Det är många som gör nu eftersom vi har kommit... Det finns ju inte någon återvändo. Nu är det här. Men hur man använder det, därför att det tar ju tid. Och tid som man kanske la mer på färre människor, men det blev fysiska möten. Ja, Malou, jag älskar dig. Du har helt rätt. För att det man kan göra med en telefon, det är nämligen stänga av den. Och lägga tiden på den man sitter och pratar med. Om det är frun eller barn eller vilka det nu är. Sen kan man ju slå på den då och svara på alla de här frågorna. Vi är ju inte så viktiga att vi måste hela tiden kolla om har de hört av sig, vem har hört av sig, och det ska jag svara på nu. Det innebär inte att man inte tycker om sociala medier, det här är ju ett problem, det är ju beroendeskapande. Ja, alltså jag märker, jag är ute mycket på konferenser och inspirationsdagar, håller föredrag och så där, och då märker jag att jag får alltså instruera publiken att ge det här en chans nu innan du sticker ner, för att det blir så fragmentarisk upplevelsen om du sitter så här och så säger jag något, och då vaknar man till och så ner i telefonen igen. Att då blir det inte samma upplevelse. Så att... Och det händer något med dig. Jag föreläser också. Man ser ju direkt den där som sitter egentligen i smyg.
Och det är ju, man tar ju åt sig det. Det betyder ju någonting. Nej, det vi tappar, Malou, det är ju samtalet. Mm. Jag får ju mejl eller sms och med frågor. Och då svarar jag, men ring mig istället. Mm. Så jag får höra din röst. Mm. Eller, vem är du? Alltså, det finns en människa bakom texten. Mm. Och hellre att de då ringer mig och att jag kan samtala, prata, komma på nya idéer. Jag tycker ju tvärtom där. Jag tycker sms är behagligare egentligen än att ringa, för att då behöver man inte svara direkt. Sådär. Mm. Men däremot, bara för att avrunda här med sociala medier, så när det gäller just poddar så har de betytt mycket för mig genom åren. Att lärt mig mycket. Det har varit allmänbildande, det har varit underhållande. Men det är det goda samtalet som man många gånger hittar. Ja, men precis. Mm. Hörrni, då får vi göra reklam då för er podd. En blandning av sött och salt. Ja, visst. Tack för att ni kom. Tack båda för två. Att du bjöd in oss. Ja, det var trevligt verkligen.